Jag har länge längtat efter att fylla 18 för att kunna söka till gladiatorerna. För 6 dagar sedan gick min önskan i uppfyllelse. Jag älskar att träna och därför lägger jag mycket av min fritid på det. Jag tror att om ni antar mig så kommer både ni och jag och tv-tittarna bli nöjda. Vi ses i september och här ska jag visa en övning. Hela vägen. Nu kan du gå ner.